Det hände sig i Hasselfors, ett samhälle i västra Närke, för drygt 100 år sedan. Han var snickare på bruket, hon var sköterska på Påla Brunn. Varför beslöt just de sig för att försöka göra skillnad och erbjuda människor som de levde bland en förändring i sina liv och en kanal för sina politiska idéer? Jo, deras tipping point var att de hade kommit med i vad som kallades väckelserörelsen, som just hade den idén att väcka människor till insikt om deras liv sådana de var, men också om möjligheterna som kanske inte var så där uppenbara, men som fanns. Existerande sätt, alternativa sätt att leva sina liv. Och omvändelsen förde dem senare vidare till partipolitiken, till de frisinnade. Så en religiös tipping point tog alltså politisk gestalt i min mormors och morfars liv. Och så skolades framförallt ett av deras barn, min mor, in i ett samhällsengagemang i deras fotspår. Med tiden, i vuxen ålder, så fick också mormor rösträtt. Och sedan har ju den svenska demokratin utvecklats sig till en av världens starkaste, med ett osedvanligt högt valdeltagande. Starka partier, trovärdiga politiska institutioner internationellt sett och jämförelsevis också fria från korruption, trots den där lilla vignetten som var alldeles nyss från Göteborg. Och deras engagemangstrappa gällde för väldigt många människor årtiondena före och efter demokratins genombrott för snart 100 år sedan. Samhällsengagemanget var en livsstil som bekräftades i ett antal medlemskap i rörelser. Livslånga, hängivna medlemskap. Och just den här engagemangstrappan, den har också påverkat vår förståelse av hur engagemanget egentligen utvecklas hos människor. Man tog liksom ett trappsteg i taget. Man blev lite intresserad. Man engagerade sig mer i en rörelse. Man fick förtroendeuppdrag, kanske i det lokala samhället. Man kanske avancerade till regional nivå och kanske till och med nationell nivå och krönte sitt liv som riksdagsledamot. Men den här engagemangstrappan gäller inte längre. Vår forskning visar att det förhåller sig ganska annorlunda nu för tiden. För tänk efter, vad finns det egentligen för anledning att engagera sig i Sverige? Jag menar inte bara i projekt. Ni vet, man vill älska och älskas, men fort. Och genast få många likes på Facebook. När jag tänker mer på skäl att engagera sig lite längre och uthålligare. För fungerar inte det politiska systemet i allt väsentligt ganska bra och bättre än de flesta andra? Är vi ändå inte uppvuxna i världens bästa familjer med världens minst agade barn? Utgör vi kanske inte till och med ett av världens lyckligaste folk? Så det är inte konstigt att vi får intrycket av att inga bryr sig. Det är nästan svårare att förklara varför några överhuvudtaget bryr sig. Varför man inte överlag intar ett konstant horisontalläge på det politiska sofflocket. Och särskilt de unga skapar ju konstant en besvikelse hos de vuxna. Man skäms över sin avkomma, för de gör inte som de borde. Det vill säga som vi gjorde. Eller som vi minns att vi gjorde. Nåja, som vi borde ha gjort. Vår forskning visar att passiviteten i Sverige är våldsamt överskattad. Visserligen är få hyperaktiva. Och många är oengagerade också bland ungdomar som bland folk i allmänhet. Och en del är också djupt desillusionerade och hatiska mot politik.
Men den glada nyheten idag är att bland dem som vi tidigare bara rubricerade som passiva finns det faktiskt åtskilliga unga människor som inte alls ligger still utan som bara står standby. Var tredje 17-åring är exempelvis intresserad av politik och samhällsfrågor. Ännu fler är intresserad när vi lägger till miljöfrågor. De skannar dagligen den politiska allmänningen. Och här är det viktigt. De inte bara är aktiva i sociala medier så där i största allmänhet. Utan de uppsöker de politiska sajterna. De följer nyhetsflödet i både gammelmedia och nya medier. Och de diskuterar politik och samhällsfrågor med föräldrar, skolkamrater och vänner. Ja, det är faktiskt så att många av dem driver sitt eget, sina föräldrars och sina kompisars samhällsengagemang. Och inköpsturen på Willys utvecklas till en kamp mot de idéer de heligt avskyr och för de idéer de bekänner sig till. Så deras vardagsliv vibrerar av ett samhällsengagemang under en passiv yta. Men ändå så ser de alltså inga tillräckliga skäl för att delta i politiken. Åtminstone inte just för tillfället. Politikerna må fatta dåliga beslut, men de är liksom inte tillräckligt dåliga för att få standby-medborgaren att gripa in. De har ett slags vilande aktivism, om vi så vill. Hos dem finns en grogrund av kunskaper, av självtilltro, av förtroende för andra och även en medkänsla för andra. Det är ett av huvudrönen i den studie som är en av världens största studier av unga samhällsengagemang som vi bedriver. Där vi följer 4000 ungdomar i åldern 13-30 år och två av deras bästa kompisar och deras föräldrar under 7 års tid. Från det att de är 13 år till de når vuxen ålder med olika kohorter. Så, standby-medborgaren står alltså beredd och förberedd utifall att. Ja, utifall vad då? Jo, det tycks handla om 6 olika faktorer som kan utlösa deras politiska deltagande. Den första är plikten. Man bör. Som medborgare tycker man sig ha skrivit på ett socialt kontrakt om vad man måste göra för att helheten ska fungera. Bortanför eller ovanför egenintresset och dess snöda kalkyler som bara tvingar ut en när borg hotar tjockleken på plånboken eller jobbskatteavdraget. De flesta drivs av ett pliktfyllt medborgarskap. Det ser vi mest när det gäller att rösta i val, att arbeta i partier och kandidera till olika uppdrag. Och överhuvudtaget när det gäller att skaffa sig kunskap. Men det traditionella, det pliktfulla medborgarskapet har nu fått konkurrens av ett mer lustfyllt medborgarskap. Det utvecklas inte minst just nu på nätet. Och där står det egna självförverkligandet lite mer i centrum. Och det vetter mer åt sakfrågeorienterade online och offline aktiviteter, mer än partiarbete. Det andra som måste till för att standby-medborgaren ska lämna sitt synbara vänteläge och bli deltagare är vikten. Jag måste. Jag blir så berörd, jag blir så upprörd när jag ser in i isbjörnarnas ögon att jag helt enkelt inte kan låta bli att engagera mig. Så mycket av politiken handlar verkligen om känslor, ser vi i våra undersökningar. Av upprördhet, av medkänsla, av medlidande, antipatier och sympatier. Så i ljuset av de mer eller mindre kontroversiella, mer eller mindre rumsrena, mer eller mindre korrekta värden jag tror på, så gör jag alltså saker. Och det är väl viktigt att säga här att allt samhällsengagemang är ju sannoliken inte vackert eller gott. Låt oss tänka och titta på de här som jag kallar skogspojkarna. Som bor längs den skandinaviska fjällkedjans sluttningar. Från Bohuslän till Lappland. Bruket på orten har stängt.
Konsum har schappat för länge sedan. Pojkarnas systrar har dragit ner till residensstäderna för att läsa på högskola. Men själva, om jag får fortsätta min stigmatisering av dessa jägarna tre, själva stannar de kvar, hänger på sina epatraktorer runt den övervintrande korvkiosken i en utrotningshotad bygd och odlar sina usla folkhälsotal och sitt hat mot politik i allmänhet och politiker i synnerhet. Men också dessa unga män har en tipping point. För det finns särskilt en sak som förmår förvandla dem från desillusionerade, samhällsfrånvända medborgare till samhällsengagerade aktivister. Vargarna. Alltså de rovdjur som stockholmare av någon anledning bryr sig mer om än om dem. För när vargfrågan ska debatteras, då tvingas man värma upp den utkylda hembygdsgården. Då fylls den nämligen till bredden av plötsligt politiskt aktiva skogspojkar. De bara måste ge utlopp för sin ilska. Man kan också fundera på vad de dystopier och den kunskap som Johan och andra konfronterar oss med gör med ett medborgarskap. Förlöser det till aktivitet? För hans, om jag får kalla det så, vargen kommer rop kan naturligtvis skapa en vanmaktens oro. Men samma oro kan faktiskt i sin tur ge underlag för engagemang. Så någon automatisk tipping point finns ju inte mellan insiktet att man borde eller måste göra något till att verkligen göra det. Jorden måste räddas. Ja, planeten måste räddas. Det är lätt att hålla med. Men vår gemensamma utmaning består ju också i att rädda samhället och våra samhällsgemenskaper. Utan att vi räddar engagemanget för samhället så kan ju knappast jorden heller räddas. Det tredje som måste till för att plikter och känslor ska övergå till handlingar är en förmåga. Jag kan. Som två av Astrid Lindgrens sagofigurer visar, Pippi Långstrump och Ronja Rövardotter, är det fundamentalt att ha denna känsla av kontroll för att agera. En politisk självtilltro talar vi om, som i deras fall ju handlade om en oberoende, frihetslängtande, ja närmast anarkistisk form av samhällsengagemang. Och för somliga övergår barn- och ungdomstidens upproriskhet i en mer konventionellt tillrättalagd kommunalpolitisk karriär, som fallet tydligen blev för sagans Emil i Lönneberga, om vi minns rätt. Så i våra studier ser vi hur självtilltron är väldigt avgörande för om man ska ta klivet över och bli aktiv. Och ju mer man deltar, desto mer växer självtilltron, inte minst med hjälp av online-aktivism. Den fjärde komponenten i en tipping point är väldigt underskattad, skulle jag vilja säga. Och det handlar om att någon har frågat efter mig. Någon har inbjudit mig och uppmuntrandet och sagt att du behövs. Där så kanaliseras en mer latent hållning ofta till en manifest. För upp det där slumrande deltagandet från ett undervattensläge till ytan. Trots frågornas komplexitet och trots prognosernas mörka logik så kan jag ändå vara med och göra skillnad. Någon erbjuder mig en handlingsväg. En pappa, en mamma, en lärare, en kompis, en granne, en Facebook-vän uppmuntrar mitt engagemang. Och pratar också entusiasmerande och konstruktivt om politik och organisationer och handlingsvägar. Och det kan bli den där droppen som avgör att jag blir en deltagare. Och här fascineras vi naturligtvis, vi samhällsforskare idag, av hur internet omskapar den politiska kommunikationen på alla politiska nivåer. Och en amerikansk kollega
i Seattle hävdar att, och det är fyndigt, the logic of collective action nu blir till den logic of connective action kring sociala och politiska innovationer. Men det räcker oftast inte med att andra föreslår handlingsvägar. Det fordras också att ett femte kriterium, ett krassare kriterium på sätt och vis är uppfyllt, nämligen effektiviteten. Jag måste övertygas om att det går. Den erbjuda handlingsvägen ska verkligen framstå efter en utvärdering i förhand om att vara bra och effektiv möjlighet för mig att göra skillnad. För skolan och demokratin har ju lärt oss att använda det kritiska förnuftet och inte mekaniskt lyda order. Inte ens från ett aldrig så älskvärt kommunalråd. Och man vägrar numera delta i terapeutiska, manipulativa så kallade demokratiprojekt och demokratiexperiment. Man vill veta mer om, finns det verkligen någonstans någon där ute eller där uppe som är beredd att lyssna på oss? Och det är ju ändå demokratins kärna. Inte att alla ska få sin vilja igenom, utan att alla ska få en röst och att den rösten ska lyssnas på. Och vi ser att en sån känsla, en tro på att systemet har en mottagningskapacitet och mottagningsvilja, är väldigt, väldigt avgörande. Det är då man ser att en förändring, otroligt nog, kanske ändå är möjlig. Den sjätte och sista bevekelsegrunden handlar om något ganska annorlunda. Om samhällsengagemangets meningsfullhet. Det ger någonting. Jag får någonting. Handlingen ska alltså leverera någonting tillbaka till mig. Inte främst en medlemsrabatt, även om det för somliga kan vara en nog så viktig trigger, utan mer ett slags feel good. Och här är det inte medborgarplikten som det var i det första fallet som avgörande, utan snarare den förpliktelse det innebär att vara människa. Ett slags etisk musikalitet. Den som vi anar i Jonathans ansvarstagande för sin lillebror Skorpan i Astrid Lindgrens Bröderna Lejonhjärta. Det finns liksom saker man är tvungen att göra. För annars, som man säger, annars är man ingen människa utan bara en liten lort. Och på den punkten fungerar nog jag förmodligen precis likadant som min mormor och morfar gjorde när demokratin en gång och ganska nyss etablerades i vårt land. Tack.